Nu känns det lite nervöst och jättekul. Det här har vi väntat på länge så att det är en stor dag. Nu kommer det en kranbil med färdigmonterade halmelementväggar. Och sen kommer vi lyfta det på plats här på grunden som vi har byggt nu. Så att planen är under dagen här att få alla väggarna på. Och sen är alla takstolar också förstås färdigt beställda och så fortsätter vi med taket imorgon så att vi får huset tätt så fort som möjligt. Det är ett spännande moment. Kan inte ta in allting riktigt än. Jag tror experter som man kan luta sig mot. Som har gjort det här förr kan man säga. Jag heter Paul Lynch, en irländare som bor i Finland. Och för 8 år sedan var jag hittade Ekokokun-huset och nu vi har byggt nästan 30 hus i Finland och Sverige. Sen Ekokokun har börjat, det är nästan 30 000 kvadratmeter de har sålt nu i hela Europa. Så den här är spännande för det första huset nu i Åland. Vi har pratat om den här moment för många år nu och nu är det här så det är ganska spännande. Ja, jag heter Geir Pettersen. Jag jobbar för firman som heter Arborak i Finland och vi jobbar då mycket samman med Pauls företag Sustainable. Jag har varit med faktiskt på alla Ekokokon-husen i Finland. För mitt eget hus var ju liksom det första som vi gjorde i Finland. Och vi har ju en liten familj med 2 unga pojkar liksom, och det är gott att veta att de växer upp i ett hus som är ordentligt hälsosamt och alla materialen som är inne i det är att de andas och att de är hälsosamma och att de liksom, också med leran, den renar ju upp luften också, justerar fuktinnehållet inomhus så det blir aldrig för törrt i sådana här hus som är ofta ett problem med gott isolerade hus som inte typ andas då och inte har kanske ler. Det håller jag så här på runt 40% på vintern när det ofta är ganska tört liksom. Och i moderna hus med massa isolering och plast och en maskin som drar det så är det ofta under 20 som är inte bra liksom. Det kommer ju med såna luftvägsproblem och astma och grejer ifrån sånt. Så ja, och vet att man inte behöver bekymra sig för att barnen ska få sånt ifrån huset i alla fall. Det är nog gott att veta. Att vi har fått upp halmelementväggarna sen är det ju viktigt att få själva skalet tätt då, så det är det vi håller på med nu. För oss var det jätteviktigt att hitta ett sätt att bygga hus på som både var bra då för människorna som ska bo i det, att det är ett bra inomhusklimat, att det blir ett sunt hus, men också då att huset byggs så att det tar hänsyn till miljön, att det byggs av naturliga material och så lite miljöpåverkan som möjligt, även i själva byggprocessen. För oss är det viktigt med den värdegrund vi har att bygga så miljövänligt som man bara kan. Om alla inom sin bransch försöker göra det bästa och hitta på lösningar för miljön så tror jag att det finns hopp att vi liksom kommer framåt.